Tira, le ora non sapevo che vili. Vili, le mie impie sta bene? E... vili, riscoga? Datum 2002, 11.15. Man, cirka 30 år gammal, vit, kaukasiskt ursprung. Medellängd, lätt övervikt, förtvinade muskler, svag benstomme. En begynnande flint. Mannen i fråga har kraftigt smutsade naglar. Han har uppenbarligen förlorat kontrollen över mag- och tarmfunktionen. Personlig notering. Man förlorar tron på mänskligheten när man ser något sånt här. Av tanken att döma så har förutnämnelseprocessen pågått en längre tid. Paul, för guds skull, jag försöker jobba här. Åh, herregud. Nu ska de stänga posten här nere också. Va? Alltså, finns det något som är sämre än postverket? Tjernobyl. Aj, aj! Åh, förlåt. Vad är skållet? Vi måste sänka värmen lite. Vänta, ska vi se. Jävlar, nu blir det ännu varmare. Men det är ju konstigt. Nej, den kärvar. Den kärvar lite. Du, jag tycker du verkar vara ganska ren i håret. Jag tror inte vi behöver tvätta dig. Okej. Okay. Så, då är du varsågod att sitta upp i stolen här borta. Jaha. Men alltså, ni blev... relegerade från Yvonne Holm här Academy. Så löjligt, så var inte klokt. Det var en av mina provkunder, va, som påstod att hon hade fått kraftigt nedsatt syn på vänsterögat efter att jag hade klippt den. Det var det värsta bullshit. Precis. Jag lovar att hon var blind på ögat redan innan. Det är klart hon var, det såg man ju. Du då? Men så sett, gumman. Åh. Hur går det henne? Ja, det värsta osisen alltså. Det var en av hennes provkunder som dog. Ursäkta dem lite bara. Så sett. Hallå? Nu, vänta.
hello, may I help you? Hello, hello. Sir, I'm a woman. Just my way in life. I want to know, what is the meaning of life? Well, yes, you have to navigate your inner landscape. Sir, can I just ask you, does your TV going? Well, yes, it's very well going, yes. Well, then tie it. Oh, Gud. Hallå. Hallå. Aj. Men herregud, vad du gillar. Aj. Ja, oh, hej. Alltså, jag låg här i badet bara och slappnade av. Helt avslappnad. Och så plötsligt kände jag mig väldigt kissnödig. Jättekissnödig. Så jag bara lättade på trycket. I badkartan? Men gud vad äckligt! Ja, eller hur? Hur som helst så gjorde det väldigt ont. Och plötsligt så kissade jag ut min njursten. Men gud, kissade ut din njursten? Ja, men det måste ju gjort fruktansvärt ont. Ja. Och jag vet inte, vad gör man med en sån här? Kan man ha det som en prydnadsgrej, eller? Ja. Jag skulle vilja ha det lite som Kajsa Bergqvist har det. Ja. Vet du då? Absolut, vet jag precis. Hon är jättesnygg år, Kajsa, tycker jag. Ja. Aj! Förlåt! Aj, vad gör du? Jag slant lite, men det syns ingenting. Men det blöder ju. Det är nog ingen fara, Ström. Om du bara sitter stilla lite så här, ska vi va? Se. Mm? Nej, vad gör du? Va? Nej, men ta bort den! Jag ska bränna såret här bara så stoppar det blodet. Nej, Jenny, kan jag inte bränna plåster? Men det funkar ju. Ja, jag vet, men kan inte du hämta ett plåster, är gullig? Hon hämtar ett plåster. Nej, vad fan! Åh! Alltså, säg något som är värre än p-böter. Läppcancer. Hej, hej! Hej! Tack snälla Ingmar, det var så roligt och det var den bästa tomten vi någonsin har haft. Det var roligt. Det var, man kan lite skämtsamt säga att vara tomte är som analsex. Man tränger in i en rökfull öppning och tömmer sin säck. Okej, okay, ja. Hej då. Hej. Ja, tack. Jag behöver dricka varmt. Så ont i halsen. Jag är snuvig. Snuvig förkyld. Jag hör det lite, Sven. Mm. Ja, men det är jättejobbigt när det håller på och rinner och så. Själv så har jag åkt på sån här häxmjölk. Häxmjölk? Mm. Ett män kan ju få det. Mjölkliknande vätska som kommer ur brösten. Det kallas för häxmjölk. Vadå? Kommer mjölk ur bröstvårtorna? Mm. Inte mjölk, alltså mjölkliknande vätska. Och när jag stimulerar. Vi ska se. Att jag stimulerar min bröstvårta. Mm. Boy! Ja. Hoppla, hallå. Ja. Ja, det är ju jobbigt ju. Ja. Ingen brudfixare direkt. Nej. Nej, det är det inte. Jag försöker se det positivt ändå. Lite, vet, man kanske kan ha det som partytrick. Man bryter isen på fester liksom. Men är det bra att dricka te när man har ont i halsen? Mm. Och mjölken står jag för. Mm. Jag sa att jag ville se ut som Kajsa Bergqvist. Ja? Ja, men Kajsa Bergqvist ser inte ut så här. Jo, lite så tycker jag hon ser ut. Nej, det gör hon inte. Jo, men om hon är klippt så här har hon gjort. Sluta! Hopp, då blir det 350 kronor då. Du, jag kan för fan stämma er. Jävla fittor! Om vi säger 300 jämt då. Mm.
fan. Det här kommer att ta timmar. Min fru som har middag där hemma. Alltså, finns det något värre att ha i huset när man kommer hem med en sur kärring? Termiter. Principen är ju, som ni alla vet, att halva tallriken alltid ska bestå utav grönsaker. Och där är ni fria att välja precis vad ni vill. Ja, då får jag ha en fråga här. Var det inte meningen att det skulle vara en kurs för folk med viktproblem? Det är för fan bara jag som är fet. Ja, fast nu så håller vi ju på och pratar om våra grönsaker på tallriken. Ja, okej, då har jag en fråga. Är kexchoklad en grönsak? Nej, det är det inte. Men en sammansatt måltid ska alltid bestå utav kolhydrater, proteiner och alltid grönsaker. Och kolhydrater, det är sånt som pasta, ris, potatis. Ja, då har jag en fråga här. Om man inte går ner i vikt, får man pengarna tillbaka då? Nej, hur menar du då? Jag har ju för fan gått upp i vikt så jag börjar. Jag måste ju få kompensation. Jo, fast det handlar ju ändå om att du som... Vad fan? Har du gått ner något av det här? Ja, lite. Du har aldrig varit fel. Ja, fast nu så tycker jag att vi tar och återgår till våran tallrik här. Två kokta potatisar. Ja, då har jag en fråga. Får man mazarin till kaffet då, eller? Om det är så att du gärna vill ha en mazarin till kaffet, då kan du alltid spara points. Tre glas vin till exempel, det motsvarar en mazarin. Tre baljer vin för en ynka pyttig mazarin. Ja, nöden har ingen lag. Men du kan alltid motionera. Det hjälper ju faktiskt. Jag ska hålla på med. Jag ska ha mazarin. Vad fan går ni på jävla anorektiker? Hallå, Elsa-Britta. Nu är jag här. Nej, men sista. Är det inte hemtjänst Jan som kommer med sin lugg och sina rosiga kinder? Ja, här är jag. Där är du och här är jag. Och nu, du lille vän, ska du få hjälpa mig. Du ser att där står ett paket tops. Och där hänger en kristallkrona. Och då tar du ett tops och så putsar du kristallkronan riktigt ordentligt. Ja, men det gjorde jag ju förra veckan. Ja, men då var du dålig och nu ger jag den andra chans. Och det är bara att tacka och ta emot. Nej, nu måste jag faktiskt säga ifrån, Elsa-Britta, för att jag har inte tid med det. Jag ska besöka så många andra idag. Det är många, de orkar inte ens gå upp på sängen själva. Åh, herre Jesus, som du talar till. Säg som det är. Att du önskar att jag vore död. Nej, säg inte så, Elsa-Britta. Du vet att det inte är så. Det är klart jag inte vill att du ska dö. Nej, går du. Gå bara. Gå. Jag ska nog klara av det här, ska du se. Åh, Gud. Oj. Nej, Elsa-Britta. Nej, nej. Nej, det går inte. Nej, jag får göra det. Jag får göra det. Du ramlar och slår dig annars. Sådär, ja. Och så putsar du den riktigt ordentligt. Och går den sönder så ska du få med mig att göra. Har du förstått? Ja, jag förstår. Ja. Jag älskar den här människan. Se! Titta! Jag älskar honom! Ja, vi gjorde den här Asienresan som vi planerade. Vandrade i Himalaya. Ja, fast först flög vi till Sri Lanka och så åkte på sån här elefantsafari. Nej. Alltså totalt outforskad djungel. Ja, ni kan ju tänka er, alltså tidigt på morgonen, alla djuren börjar vakna till liv. Ljuden, doften. Vi var ju på High Chaparral i somras. Ja, men det är inte så mycket att snacka om. Nej.
Nej, det är inte mycket att snacka om det inte, men det var ju en rätt häftig upplevelse får jag säga. Det var, vet han Big Bengt har ju byggt upp en helt autentisk westernstad. Vet du, det är ju banken och salonen och det är sheriffens kontor. Ja, allt. Alltihopa. Magnus, jag ser lite nyfiken det här med elefanterna. Ja. Kan man alltså bara gå och hyra en elefant och sen rider man ut i djungeln? Nej. Alltså man rider ju inte själv. Så vi hade en elefant förut. Nej, jag menar det. Ja. Han var otroligt skicklig. Han styrde en elefant med små rörelser. Det är precis som rodeon på High Chaparral. Men det är fascinerande att se de här ryttarna. De måste ju ha en hand i luften hela tiden, va? Och du vet, jeha, ropar de, va? Och så är det full rulle, rakt in. Och hästen, han gör ju allt för att slänga av ryttare, va? Full fart, va? Men kan du inte berätta om Himalaya? Mm. Ja, inrikesflyget i Nepal kan inte vara det allra bästa. Det. Magnus! Men det är ju så man ska komma till de riktigt unika ställena. Precis. Så är det ju alltid när man är ute och reser. Eller hur? Liksom det är, jag vet bara när vi skulle till High Chaparral. Det var ju, ska man byta tåg i Alvesta? Vänta en timme ju. Eller hur, Kristina? Kan inte du visa den här bönor och lindor? Jo, absolut. Vi var uppe på ett buddhisttempel, 4000 meter över havet, uppe i bergen. Och där köpte Magnus, ni ska få se den här bönerullen av en gammal munk. Över 100 år gammal. Ja, jo. Jättefin. Jag köpte ju också några grejer när vi var nere på chappen. Jag vet att Kristina tyckte det var lite onödigt. Men jag tyckte det kunde vara rätt kul att ha såna här. Eller hur, liksom bara hands up man. Man liksom kolla på de där texterna. Svårt att tyda ibland med dem. Yeah! I'm Big Bengt. Men den här skriften alltså, den används inte längre. Utan det var något som de... Hands up, sheriff. I'm gonna blow your head off. I'm gonna kill you. Det var på skoj, Kristina. Han ljuger. Va? Vad säger du för något? Ulf ljuger. Jag har inte varit på High Chaparral. Jag har inte varit där. Det är sant som Kristina säger. Jag har ljugit här ikväll. Vi har aldrig varit på High Chaparral. Vi har levt på en lögn. Vi har inte ens varit i Småland faktiskt. Men ändå älskling, då ska vi dit, lova dig. Indianerna har skjutit mig. Indianerjävlarna nu. Ring 90 000. Jag blåa. Aj, aj, aj. Måste locka många kunder från högskolan. Den här rabatten ni har. Ja, men det gör det ju. Fast sen är det så också att ni forskare är mycket bättre som kunder vad gäller kreativ frihet och så. Menar du det? Mm. Jo, men så är det. Det är som att ni litar på vår kompetens. Säger vi att ni är snygga så litar ni på det. Men det måste man göra. Man måste ju lita på kanske. Ja, eller hur? Aj! Förlåt, var det för varm? Ja, det var... Kanske lite varmt. Var det det? Men då tar vi en lite kallare. Men Jenny, du var ju ihop med en forskare också. Var det inte så? Ja. Jörgen hette han, nationalekonom. Kommer du ihåg att han bryr sig aldrig om när han såg ut i håret? Ja.
Han ville inte att jag skulle klippa honom. Och som jag tjatade. Till slut så var man ju med sig. Gumman. Men det är inte bra. Det är lite känsligt. Jörgen han dog sen. Jättetråkigt. Så. Kan du ta och sätta dig upp i stolen där nere då? Som mäklare och rockstjärn. De får ju gå före i kön. Men sotare, aldrig. Vet, en del lär ju till och med sina barn att vara rädda för sotaren. Jag menar, säg ett yrke som har sämre cred än sotare. Bödel. Jag är så glad att du kunde komma, Kristina. Jag kan inte leva utan dig. Alltså, jag saknar dig så mycket. Jag fattar inte. Jag gör vad som helst för att du ska komma tillbaka till mig. Precis vad som helst, Kristina. Bara säg vad du vill att jag ska göra, så gör det. Då vill jag att du säger upp kabel-tv-abonnemanget. Okej. Så får vi kvällarna tillsammans utan fotboll. Är det det du vill att jag ska göra, så säg upp kabel-tv? Ja. Okej. Bra. I för sig så tror jag det kan vara lite svårt, för att du vet, det är ju ett års uppsägningstid. Men säg upp det nu så är vi av med det om ett år. Ja. Men om vi gör så här att jag säger upp Viasat Sport. Och så behåller vi Kanal Plus. För det är så mycket mer än bara fotboll. Men vad fan, Kristina? Varför kunde vi välja just kabel-tv? Du sa ju att jag fick välja vad som är. Men för att jag älskar dig, ja. Jag trodde ju inte du skulle vända det här mot mig, ju. Kan du... Jag kan inte fortsätta på det. Det beror ju på hur man... Kristina! Ja, vad jobbar du med nu då? Jag håller på och förbereder ett experiment vi ska göra i en partikelaccelerator utanför Stockholm. Känner du till kvantfysik? Nej, du, jag har glömt allt jag lärde mig på högstadiet. Men vi har ju mycket mediciner annars här. Jaså? Mitt har 175 för dem. Ja, de har extra rabatt då. Ja, kan jag lägga förband på sig själv om vi kniper. Du, nu tror jag att det är klart. Så där blev det. Titta. Det blir bra i nacken också, ja. Tackar jag för detta. 200 kronor. Så var det sagt. Varsågod. Tack snälla. Tack ska ni ha. Ja, nu är man snart på språng igen, du. Alltså, finns det någon som pekar upp bättre än en god kopp kaffe? Vad skojar du? Hello, I'm so sorry to wake you up. I just felt so lost and I needed some support. I felt lost in the material world and now I have lost. What do I do to become a
good human being. You have to learn how to navigate your inner landscape. And then... I'm so sorry. She is so matri. Sover du? Sover du? Sov du? Ja. Det var inget särskilt. Vi tar det imorgon istället. Gatan kommer tillbaka här i Sveriges Television även om det dröjer ett tag. Men till nästa vår så kan vi se fram emot 12 nya avsnitt. Strax Sportnytt, men än är det inte riktigt slut. Jag går på helg, har det vara. Du förresten, kan jag låna din gummikyckling? Jag glömde min hem. Ja, du kan ta den här med en gång. Ses på måndag, hej då.